Jackie, look at her butt. It is so big. She looks like one of those rap guys' girlfriends. I like big butts and I cannot lie. You other brothers can't deny. And when a girl walks in with an itty bitty waist and a round thing in your face, you get sprung. Wanna pull up? What? Hej allihopa! Välkomna idag till mig. Idag får ni... Vad händer? Risekatten. Ja, idag får ni följa med mig på en liten kort vloggisdag. Och jag säger hej nu för att jag glömde typ säga hej tror jag i början. För vi bara drog iväg. Och det är jag och en kompis Frida som gör lite små saker. Vi är, har bland annat en romantisk dejt. Då vi fixar Kara göra, tycker jag, faktiskt. Det är Kara göra. Jag tycker inte det där är roligt. Så fortsätt kolla, får ni se vad det är som sker. Ja, vi kör nu. Glöm inte att tumma upp, dela, gilla. Nu kör vi dagen. Skål. Lin ska göra syntest. Hon ska klara den här raden ska hon klara. Oj oj. Okej. Ja, rätt. Rätt. Ja, D eller O? Ja, D. Nej. F. Det här kan vi. Det är för svårt. Ja. Det blir bra för den där. Så, hej allihopa! Vi var ju på besiktningen som ni kanske såg. Och det gick superbra för körvänster. För bilen. Tack och lov. Nu ska jag och Frida käka på... Käk heter det. Som är Petters restaurang. Hiphoppan, eller rapparen, eller hur? Ja, sen ska vi gå till. Vi har aldrig ätit där någon av oss innan. Så vi ses när vi är där. Going smoking through the night. Every time I burst this way, I feel so warm inside. He's alone in my bag. Rises in my bag at night. Too cold the pain to use to life. Going down the streets. Nu är vi på kök. Och jag väntar på Frida, hon är på toaletten. Och jag är inte flott i hår, utan jag har duschat. Och han inte torkar. Det ska bli kul att det är. Jag har varsin bricka. Så, nu är vi hemma hos mig igen efter en god middag. Början var supergod. Eller för det där? Hon nyss kom från toan. Men den var lite liten. Den skulle vara större men bara för att den var god. Man blev ju mätt. Nu får vi se vad vi hittar på. Nu kollar vi upp lite bilder här som vi tog förra veckan. Eller? Ja, stämmer.
och se ifall något mer blir bra. Det var inte. Har du kollat på Sunes sommar? Tidningen. Och här sitter Apollo och äter. Jag äter. Och så har jag fått produkter här från Glasbox som jag tänkte göra en video på. Som kommer snart. Så jag tänkte hitta på någon rolig. Alltså göra någon rolig video med det här. Inte bara, det här är... Ja. Break rules för ögonen. Ja, utan något kul. Nu har Frida åkt hem. Och vi bara kom bara hem här och kollade på bilder. Hon var här förra veckan och tog kort på mig. Hon jobbar som fotograf. Och tog bilder. Och så kollade vi på dem. För jag valde ut några som jag tyckte var bra. Men sen efter några dagar när man har kollat på dem så var jag inte riktigt nöjd med dem. Alltså, hon tog bra kort och redigerade bra och så. Men jag tyckte inte jag själv var bra på bilderna. Jag har ingen fotomodell direkt liksom. Så nu kollar jag på lite andra. Dricker vin här så jag. Nej det gör jag inte. Så nu har hon åkt i alla fall och jag håller på att göra matlåda. Och nu måste jag vända på köttet här. Han är till att brända. Så. Vad ska jag säga? Oh, jo. Nu första mars så flyttar jag till jag och Robert, min sambo, till Kumla. Så vi tackar jag till min lägenhet där. Den trea med etagen. Jag tror den kommer bli jättemysig. Sen när jag var där och kollade på den såg det ut som en alltså ursäkta jag pratar men jag är så jävla täppt i näsan så jag blir såhär anfådd och knappt fram mina ord rätt. Men jag tror att den kan bli jättemysig när vi får göra den till våran. För vi kommer få nya golv och tapeter och sådär. Så jag tror den blir supermysig. Det jobbiga med att flytta är ju att man måste städa, eller inte städa den här in, för jag tänker ha städfirma. För jag vägrar städa den till lägenheten. Alltså. Det är så jäkla tråkigt. Och 100 år och hyresvärdarna blir aldrig nöjda känns det. Det är lite grit i hörnet. Ja men skitsamma. Det blir där när de andra flyttar in då. Ja. Men att packa och allting sådär tycker jag är skitjobbigt. Plus att man måste rensa och bära allt. Och vi kommer bo på högsta våningen. I nya lägenheten. Och så är det ju en våning till i lägenheten. Så det blir jobbigt att bära allt. Men jag tror det blir superbra i slutändan. Ändan. Något annat som har hänt, ja jag vet inte. Jag har inte filmat på länge men det är för att jag har inte hunnit. Och sen är det börjar lite jobb, jag är förkyld. Jag, det kommer det bra tillfälle. Men nu har jag några film på gång som jag alltid säger. Men det är så svårt när man vill göra någon film ute som jag har jättemånga idéer på. Och inte göra för det blir så jäkla mörkt fort. Så de får jag dina som jag får komma i vår då. Oj oj oj. Och sen har jag några andra på gång här nu som jag ska försöka spela in den här veckan och i början på nästa. Så kommer ut lite videos för jag vill ändå ha typ 2-3 veckan minst i alla fall. Och så skulle jag ju behöva egentligen bestämma vilka dagar jag liksom ska lägga upp. Men det är också svårt när man jobbar heltid och sen ska försöka få till det. För ibland är man så jäkla trött och man har ingen energi och sådär. Ja. Men det var det jag ville säga. Det var en supermysig dag med Frida. Vi var ju sådär på käk och käka. Det heter käk. Och jag kan väl, om ni bor i Örebro. Det kanske finns på andra ställen också. Jag vet inte. Så tycker jag att ni ska gå och testa burgaren där. Jag tyckte det var suverän god. Suverän god. Så det var väl allt. För idag. Så när ni ser det här. Ha en bra kväll. Eller en bra dag. Eller en bra morgon. Så ses vi snart nu. Det lovar jag. Mm. Tummis. Tum på det. Så. Och så kan ni tumma upp klippet.
så måste ni vara schyssta och dela och prenumerera. Och sen har jag även en Instagram där ni kan kolla när det kommer upp filmer eller saker som händer. Det kan ni se där. Väldigt fint. Så gå in där och följ mig helt enkelt. Det blir jätteroligt. Yay! Så ha en bra kväll, dag, morgon. Hej då!